Amanda en puss då? Puss, puss. Akta fan. Mamma. Mamma. Nej, Amanda vill inte ha nappen nu, Linnea. Jag tror inte hon vill ha nappen nu, Linnea. Jaha. Haha. Haha. Pappa. Ja, jag tror hon skulle vända sig, men det vill hon inte. Vill du inte lägga dig bredvid henne och mysa då? Nej. Nej. Vänta, det är så svårt när du trycker där. Det är jobbigt, Amanda. Mm. Men vänd på dig istället då.